God morgon! Eller ja, det kanske inte ens är morgon när ni tittar på det här. Så jag får sluta börja mina videos. I alla fall, det är väldigt soligt idag och jag har sovmorgon. Och börjar inte förrän om typ 2 timmar, 1 timme kanske. Jag ska ta bussen in till Karlstad, till min skola. Och sen vet inte vad jag ska göra efter skolan. Nej, det vet jag inte, för jag har inte berättat än. Jag ska klippa håret! Det ska bli kul! Jag tänkte att ni ska följa med mig idag. Bussen är sen. Där kommer bussen! Nu är jag framme i Karlstad och jag ska bara hitta en buss som jag kan ta. Alltså grejen är att det tar typ 5 minuter att gå till skolan. Men vem orkar gå? Och nu har jag gått av bussen och nu ska jag gå i typ några minuter. Och sen är jag vid min skola. Jag har bara 2 lektioner så det är ganska chill. Och sen så ska jag iväg till storstan. Eller jag är ju i storstan, men jag ska iväg in dit någonstans. Och klippa håret. Sen tänkte jag köpa en liten minidrönare. Bara för att det är kul. Nu har jag slutat skolan och jag ska in och klippa mig. Nu har jag klippt mig och jag ska bara gå och köpa en liten drönare som jag ska kunna flyga med. Så det är 2 garanti. Ja, tack så mycket. Tack. Så där, nu har jag köpt min lilla sån där. Det där är inte reklam, jag lovar. Men jag har köpt min lilla drönare. Det är inte en sån som filmar utan det är bara en sån som man flyger med. Det är bra, du sitter i helikopter nästan. Bara för att sånt kan vara kul. Oj, vad kul jag blev. Och nu sitter jag på bussen och jag ska hem. Och jag ska testa min lilla quadrocopter. Vad heter den? Jag vet inte vad sån här liten sak heter. Det är de som filmar som heter drönare, men jag vet inte vad den heter. Alltså jag är så nöjd med håret, titta på det. Jag tycker ni borde vlogga oftare på vanliga dagar liksom. För jag gör ju aldrig det annars. Ni får ju bara hänga med när jag är i Stockholm. Men det kan ju hända kul liksom här också. Så vill ni att jag vloggar oftare här så säg till. Och sen insåg jag precis en sak, att jag har en vlogg som är upplagd på schemalagt. Som ska komma upp om typ så här 2 veckor. Inte ens 2 veckor, typ 1 vecka. Och då har jag inte den här, för då har jag liksom längre hår. Det är dumt, men... Så där, nu är jag framme i min lilla stad, lilla Forshaga. Bussen släppte av mig på helt fel ställe. Han bara, nej men vi ska åt det här hållet. Och jag bara, nej, den har aldrig någonsin åkt åt det hållet förut. Men okej, så hoppas att ni tyckte den här videon var bra. Ifall ni tyckte det. Den är inte slut än förresten. Hej mamma. Jag har klippt mig, ja. Då har jag. Så där, nu ska jag försöka få ihop min drönare så att vi kan starta den. Oh my. Den ska alltså landa i 2 timmar alltså nu. Så där, nu är det några timmar senare och den har laddat klart och vi ska testa den. Oh my god. Oh my god. Okej, så där känns det någonting man måste träna ganska mycket på innan man kan det bra. Men förhoppningsvis kommer ni få se mig liksom kunda det någon gång istället. Och jag funderar på att köpa en sån här riktig drönare också, sån här stor som man liksom filmar med. Och då är det bra om man kan det, för de kostar typ så här 10-30 000. Så jag tänkte avsluta vloggen nu. Ifall ni tyckte det var lite kul att titta på mig idag, så får ni gärna trycka på tummen upp. För jag tycker det var väldigt kul att vlogga och jag är väldigt nöjd med min frisyr som jag har sagt flera gånger. Och jag är även nöjd med quadrocoptern, men jag är lite svårt för den. För den var svår, okej? Okay? Men som sagt, det kommer snart en vlogg igen på den här kanalen om typ såhär en vecka, lite mer än en vecka. Och då kommer jag ha långt hår, bara så ni är beredda på det, då kommer jag inte ha den här frisyren. Och det är inte för att jag har en peruk då, utan det är för att jag faktiskt inte hade klippt mig ändå. I alla fall, tack för att ni tittade på videon, tryck gärna på tummen upp så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Och nästa måndag på min huvudkanal, puss och kram!